Tjena Maxnyman och välkomna till en ny video. Jag och Toffe hade jättemycket lust att bara spela i Last of Mania nu, så vi tog och startball. Vi startar och svet i alla fall. Och här är vi båda två. Vi kör online med varandra, så jag är den gråa, fula, äckliga. Och Toffe är den hipster, väldigt mycket färger på kroppen. Swamp bike heter den. Jag är redan med nästa bana, så grym jag är, Toffe. Nu jävlar, nu är det fight. Ja, okej, nu är det race. Nu kör vi. Aj. Akta huvudet. Ja, men fan. Nej, varför är du så jävla snabb? Jag kommer komma i kapp igen. Nej! Jag fan också. Åh, det är så nostalgitripp det här. Det är så jävla fint. Okej, jag lever. Jag kan se ditt hjul. Jag är på gång. Sakta men säkert. Ja, men vant, men vant. Jag vann, tror jag. Klara, färdiga, kör. Nu kör vi, för fan. Ska du inte köra shit i sättet och gå ner där under mellan? Ja, du gör det. Hur fan är det nu? Det här kommer man ihåg. Alltså, det är så jävla roligt här. Men jag har det andra äpplet nu. Ja, jag måste ju hämta det också på andra sidan där. Oh shit, jag måste vända upp. Oh crap. Nej, jag dog! Ja, men du får ändå, när du börjar den så får du ändå samma, eller du får ändå en tid. Så min bästa tid är 47 sekunder, jag fick 47. Så nu har jag lite tid på mig att liksom... Ja, om inte jag får bättre score nu. Oj. Så kronor i himmel, dra inte i skiten. Du fan. Ja, men igen! I slutet av den här videon så kommer vi vara så jävla grymma, förstår du det? Jag hoppas. Okej, nu fick jag ännu bättre. Nu fick jag 32. Yes! Yes! Jag vann! Jag vann! Vad fick du? 31-10. Fy fan alltså. Åh, du kör så flippen och grejer. Åh, yeah! Nej! Nej, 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 nej. Akta bomben, akta bomben. Åh, shit, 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 shit. Okej, det gick. Det är lugnt, det är lugnt. Nej, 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 nej. Åh, du är uppe i mål nu. Ja, tog det nu. Damn. Kan man spectate andra? Det här var skitkul. Åh, det går! Oh. Yes! Här, nu kollar jag på dig. Nej! Du failade som i helvete, så jag nu. Här kommer du. Du missar äpplet, eller? Eller, det är bara för jag inte tagit äpplet, okej. Okay. Är du på fel nu, kanske? Nej, så hoppar jag inte ens över. Ja, men för helvete. Det såg värsta ut så du missade äpplet två gånger. Eller, är det inte du? Det är inte du, så här jävla grym, inte du. Nu inte. Så är du aslångsam. Den hade snubben flög volter och vittade fram och tillbaka och massa skit. Nej! Okej, men jag tänkte så här att nu har vi bara liksom vilt bara sagt ja, yeah, jag vann, eller ja, vi inte vann. Så jag vill starta en turnering. Så jag har ett jättefint dokument här. Eller jag har, det är papperpenna. Nu är det tävling mellan Toffe och Marcus. Och vi ska köra från sexans bana till 15:e banan. Det är 10 banor vi ska gå igenom. Vi har 5 försök på varje bana. Och de 5 försöken räknas även om man klarar det eller inte. Så man får försöka igen även om du har klarat det. Då tar vi bara den bästa tiden som man har fått under banan helt enkelt. Är du redo på att klicka? Ja, för fan, kör på. Klara, färdiga, kör för fan. Åh shit, det börjar bli långa banor nu. Fan. Åt alla hållen nu. Ja, du ska över det här, ja. Jag chansar. Shit, kommer du inte ihåg den här banan, va? Ja, jag har en idé på hur ungefär hur jag gjorde sist. Vilket var typ 15 år sedan. Ja, just det, för att du... Nej! Du spelade spelet i typ går, eller vad var det? Fast det var 2:an iOS-versionen. Ja, jag var så jävla lycklig att hitta som Elma 2. Men det var crap. Det var riktigt crap. Riktigt crap. Åh, är du? Jag tror jag, eller? Ja. Nej, du är inte här. Nej, okej, det var någon annan jävla. Han flög upp från kant där. Alltså, det roliga är att vi kör ju online.
Så det är ju hur mycket annat folk som helst här som kör och är hur grymma som helst. Nej, jag har gjort bort mig! Har du? Oh, japp, jag måste köra igen. Jag missade ett äpple. Oj, som ja, är för högt upp. Ja, jo, exakt. Det, jag vet exakt vilka äpple du missar bara för. Oh, crap! Oh, var det du som flög över kanten? Jag dog. Jag kör om. Hej, där är du. Hej. Oh, jag önskar man kunde ha egna skins på hojarna. Oh, det hade varit så jävla kul. Jag har kört 4 gånger nu. Så här är jag har en chans till efter den här. Jag är inne på min tredje. Alltså stötdämparna låter så jävla illa. De är ju trasiga. Alltså min fan. Snacka om att smörja upp dem. Hello. Hej. Fan, du håller på att flippa och grejer. Värsta trickser. Ja, men jag måste ju vara en trickser för att jag kan vinna över en äkta moppe förare. Aha. Du har ju faktiskt kört en riktig moppe. Det har jag aldrig gjort. Så, jag har en fördel här, tänker du? Ja, exakt. För att det här spelar exakt som verkligheten när det gäller moppar. Ja. Det är så här, du vet när de gör så här testkrascher och såna här grejer. Men moppar var så säkra med. Det är det här spelet de gjorde det. Så kommer det som en jävla dår. Jag fick för att man kunde typ luta sig bakåt hårt och bromsa så kommer den stanna upp snabbare. Ja, om man är pro. Ja, men jag är inte pro tydligen. Okay. Framhjulet dök ner. Nu kollar jag på dig. Jag ska inte bara mosa framhjulet här. Åh, det är jag som flyger ner där. Ja. Jag kör inte snabbt här nu för fan. Nej. Det är för snabbt, Åh, oh, nej! Ja, då måste jag skriva i mitt väldigt härliga, fina cheat här att jag vann utan ens competition. Oh, jag fick inte ens slutföra den. Så nu skriver jag så här. det är bokstav. Det är inte så här. Jag skriver inte i mitt dokument liksom hur snabbt jag körde eller så här. Det är bara en checkmark på den banan. Ja, men det är bra. Klara, färdiga, kör! Åh, den här. Jag kommer ihåg exakt hur jag kör den här. Åh, det är escape rampen. Ja. Ja, ska man ta fart och sen ska man hoppa upp. Ja. Ja. Det är så jävla kul att du också har kört det här spelet innan. Och som pumpa i väggen. Jajamän. Här kommer det. Äpplet, ja. Tack så mycket. Och så åker man ner åt andra hållet. Måste ta fart. Och sen får man inte åka för snabbt heller. För då landar du i själva den här dödliga spiken. Så du vill åka bara lagom upp här. Vilket jag inte tror att jag lyckas med kanske. Nej, du lyckas. Åh, jag kanske. Åh, jag kan inte matematik. Jag tror inte. Jävlar, fan det såg. Nej, jag fick inte äpplet. Åh, hur fan alltså. Okej, nu kollar jag på dig. Jag älskar att det är både så här. Den förra banan. Du lyckades inte ens klara banan, men om du hade klarat den så kanske du ändå hade kommit sist. Det är inte bara klara den man ska göra, du ska ju också vinna den. Precis. Men du ska få se nu. Oh, jävlar, får jag till samma skill här? När du var mindre, för 15 år sedan. Brukar du också köra den här banan då och försöka komma så högt upp du kan bara genom att åka loop? Eller åka med ramp? Såklart. Jag för mig har lyckats se taket. Rekordet liksom. Hur kan du landa så? Nu är det femte eller? Nu är det sista. Nej! Åh! Du laggade till där. Jag trodde du... Här måste du studsa från väggen också. Nej! Nej! Det var en troll i slutet. Det var inte för att gå vidare. Jag visste ju att den var där om jag bara tänkte till lite. Det var fortfarande en del banor att ta över. Men däremot vinner jag 4 banor till. Då har jag vunnit hela alltet. För då kan du inte vinna sen. Att du var så grym på det här då. Ja, kör nu. Jag är fan race ready. Klara, färdiga, kör! Åh, den här banan kommer ihåg som fan man kör. Den här var tight. Den här är tight som fan.
Och så måste du studsa upp här typ. Nej! No! Det var ett liv. För att du måste åka runt och plocka den annars. Så det bästa är att studsa på kanten och bara ta den direkt. Du har ju liksom redan hittat de här snabba sätten att göra saker till på. Men det kan vara till din fördel. Nej. Du har redan hittat inte. Nej. Nej, snälla ta det. Det hade varit så jävla snyggt. Oh crap, jag dog. Okej, jag tog den. Okej, jag är klar här nu, tror jag. Där, klar. Ja, det står uppe i vänstra hörnet här tiden. Oh, i vänstra hörnet står din bästa score. Och i högra hörnet ser du din nuvarande score. Ja, men för helvete! Du försökte göra såhär snygg, du vet, när man precis är längs med huvudet i janten. Precis, jag vill ha så mycket boost jag bara kan. Ja, men, oh, jag kladdar till det hela tiden! Det var det sista försök, väl? Skip level. Okej, då kör vi en till checkmark här då. Just nu så ser det inte jättebra ut, om jag ska säga så. Det är 3 checkmarks på mig. Checkmarks. Klara, färdiga. Kör en moppe! Åh, den här banan är svår, kommer jag ihåg. Den här kommer jag också ihåg. Man ska typ åka på massa nivåer. Ja, exakt. Olika vägar här till den liksom. Här är det nog ta det lugnt så gäller det. Om man ska få någon score överhuvudtaget. Jag ska vinna. Jag har ju inget val här. Ja, du har ett val fortfarande. Du kan vinna på de nästa 3 liggande banorna. Gå runt. Varför gjorde du inte bara så här? Du kan vara så där. Fast din är snabbare faktiskt, så du kanske vinner med tiden. Ja, precis. Kritisera inte min taktik här. Ja, du. Din taktik har alltid varit så jävla bra tidigare. Dra inte upp massa gammalt groll här nu. Nej, jag dog! Yes! Åh, vad fan! I'm so happy, I'm so glad that I got you. I like to thank you, and thank you means fantasy. Fan, vi sjöng rätt den låten. Jag är så lycklig. Okej, din taktik var mycket bättre än min. Jag erkänner det nu, för jag testade att din och den var asmycket snabbare. Jag dog inte, jag bara hamnade lite... Du bara hamnade i nästa liv. Ungefär så. Wohoho! Jävlar, du fan är mig du. Och där är du. Oh, fan gör det här? Du ska ju ner åt andra hållet. Ja, varför ska du hoppa upp för? Ja, för att det här... Du ser ju inte det här, det finns en enkel riktad värld. Nu vann jag. Nej, men vi är ju olika igen. Nej! Men du åkte åt fel håll, för att du kan inte komma upp åt andra hållet. Varför åker jag ner? Det är skit. Kolla, där är en enkelriktad grej. Det är meningen att du inte ska kunna komma upp där, så att du ska åka flyga över istället och ner där. Vad är du att titta på? Dig. Nej, nej, inte mig. Jo. Nej, för nu slog jag av näsan i... Ja, exakt. Och du dog för mig med. Åh, slå inte i den kanten där, för fan! Jag kör igen. Ja, ta det lugnt här nu. Ta det jävligt. Nej, dra inte för mycket. Jag vill bara... Okej, kolla här. Där kan du inte komma upp. Så att den här vägen måste du ta ner. Men du åkte ner på vänster sida. Där du egentligen ska upp. Vad fan. Nu kommer du se. Om du är precis ovanför dig nu. Ser du att det är ett jack. Liksom. Ja. Det jacket är inåt på det här sättet. Bara för du ska inte komma upp där. Men du, av någon jävla anledning, strätar emot lagen. Och väljer och bara bunny hoppa förbi det där kämpet. Så det var därför du inte fattar varför jag gjorde här liksom. Ja, exakt. För du åkte ner hit av någon jävla anledning. Och sen undrar du varför jag var här. Det är som att du åker liksom i fel lane liksom, i motsatt trafik. Du vet, och undrar varför alla kör mot dig. Och där är en annan snubbe också. Han har exakt samma kostym som spektret har. Här. Now observing John-cykel. Han är hur grym som helst. Han är
Den här snubben är annihilatar dig på en sekund. Jävlar. Jävla orättvist. Jag ska se vad han har fått för score på den här. Vänta. F7, vad hette han? Annihilator hette han. John Cykel på Internal 50 kanske. 10 sekunder bättre än mig. Det är inte så mycket ändå. Jävlar, han körde en sån här jäkla... Alltså, du ser han när ni hela voltade. Ja, han var skiten. Ja, han dog! Kolla, du är bättre än han. Fast du dog med. Jag dog. Hur många gånger har du kört nu? Ja, det är 6 eller 7 nu. Men du har ju redan klarat det. Nu ser det ut på det här sättet. Så helt enkelt, vinner jag nästa bana, då kan det bara bli en draw. Klara, färdiga, kör! Åh, den här kan man ju köra över. Men det, jag måste testa det. Man ska kunna köra över och hoppa över till andra sidan. Ja, om det är ett äpple på vägen så är du fuck. Jo, men världsrekordet vet jag är på det här sättet. Så att... Ah, jag drog direkt! Ja, hur svårt som helst. Okej, jag testar inte. Jag vet också att världsrekordet gör typ trippla volter innan han landar en sten och tar all fart från stenen med att öka sin momentum upp över den där jävla skiten. Så... Det goda är att jag har försprång nu. Ja, jo, fast like. Det är tiden som räknas. Inte ditt försprång. Ja, jävlar, det är ju så också. Det är fan riktigt bra, kommer jag på. Kom du på att det är bra? Ja, jag kom på att det är bra. Ja. Oh. Varför? Eller har du menat att... För ja, det dig blir fair play liksom. Ja, jag vill säga. Så även om du kommer in liksom en sekund. Så enda anledningen varför vi startar tillsammans är ju praktiskt taget... Men där klarar du den! Japp. Du klarar en vana för sjungen i hela liv! Japp, jag är så lycklig! Jävlar! Det är fan skickligt. Nu ska vi bara se vem som vann. Ja, man är ju motocrossmaster. Jag fick, eller säg vad du fick. 53-53. Ha! Ja, va? Nej! 53-34! Men, det här är mitt jävla... första försök. Åh, oh, just det, man kan förbättra det. Nu är det fight. Ja, okej, okay, jag kör sån här direkt. Jävlar vad fort det går. Jävlar vad dåligt tid. Jag älskar hur det fan kommer 100 delar från det här. Det är ju lite som helst liksom. Men du är mycket för flipp alltså. Du flipper teknik. Ja, Den där kommer du aldrig slå. Åh jävlar. Åh så. Nej. Jag förlorar all momentum nu. Oh ja. Nej, jag kommer inte ens upp. Crap! Okej, okay, försök nummer 3. Ja, jag är fortfarande på mitt försök här. 53-00. Jag orkar då, din slöa moppjävel. Där, jag har den. 50-70. Jävlar. Jag låter den stå, nu ska jag spektata dig. 49-18! Nej! Yes! 48-84. 48! 48! Nu har jag slut på försök dock, men... Ja, jag kör mitt sista nu. Jag spektater dig. Jag ser att du försöker inte med några fans här i början, utan du bara försöker komma så snabbt som möjligt och åker förbi några kullar. Du åker förbi bröskar. Den där tappar jag tid på. Nej! Det är praktiskt att jag redan kört för fan. Fan också! Ja, då går du fan på lika nu. Så nu kan du bara bli lika, vilket betyder att du måste vinna alla banor härnäst ifall det ska bli lika. Alltså, du måste kämpa som in i helvetes fan, och då kan du bara komma lika som bäst. Klara, färdiga, kör! Åh nej, den här banan kommer jag ihåg. Man ska åt andra hållet. Nej, det är massa gravity skit på den här. Nej, man ska åt andra hållet. Eller vänta nu, tänkte jag fel. Nej, så man ska åt andra hållet. Här du ska komma i slutet och ta blomman. Oh! Du ska direkt till höger i början. Landa på den plattformen. Ta det äpplet här under och då får du nästa gravitationgrej som gör att du landar på den här kanten här. Alltså ofta du kommer ihåg allt sånt där. Vad fan har du för jävla mastermind memory? Det är vidrigt alltså. Men jag tänkte liksom när jag var liten, du vet, att så här, någon gång i framtiden kommer jag behöva klå Toffe.
Ja, du fick fan nytta av det här nu alltså. Jävlar, det där var du den bästa runen jag någonsin gjort i mitt liv. Oh yeah, den var snygg. 40 sekunder. Oh. Nej, jag vill ha gung på den. Vilk studs grejen jag sett, den är ju skitbra ibland. Sista du då. Åh, vad fan, vad händer? Varför går det så här? Du måste klå både min tid och banan inom det här försöket. Du headplantar rakt. Kan du ge mig en extra chans? Okej, okay. Du kan få en sjätte chans. Det här är liksom det viktigaste run i allting. Det här som avgör allt. Så bara headplantar, bara skallen spräcks och så är det klart. Åh, jävlar vad det var tajt. Ja, alltså, du har tid. Jag har alltid kört det här spelet för att det är kul. Det har varit en helt ny nivå just nu. Åh! Oh! Vad fick du? 40,06. Du vann! Yes! Ja! För helvete! Så du har fått en chans att komma lika. jag ger inte upp alltså. Det är, fan, du får inte vinna. Det är bara så. Jag ger inte upp på något sätt. Men jag gav dig den vinsten. För annars du hade inte fått köra om inte jag gav. Jo, det var under 5 sekunder. Var det verkligen det då? Okej, jag ska testa igen. Direkt åka dit och se om jag faller ner dit på under 5 sekunder. Ja. Ja, det gör jag fan. Okej. Ja, okej. It's on. It's on. Okej, du är redo för bana 12. Du måste klara 4 banor i raken för att det ska bli lika. Klara, färdiga, kör. Oh, den här banan vet jag exakt vad det är. Ja, du vet exakt hur man ska. Du vet att det finns ett äpple till höger vänster. Nej. Jo. Ja, det gör det säkert, men jag har ingen jävla aning. Den här banan är lite. Vet du vad vi ska göra? Ja. Den här tävlingen, hela championshipet skulle vi egentligen köra på custom-made banor. Ja, jo, egentligen. Om ingen kan det så blir vi. Då blir det riktigt fair play. Då hade man till och med kunnat köra den första som vinner. Jag fick 34 var det. 34, okej, jag kommer gå i mål här nu. Ja, men det är inte 34. Nej, 37,99. Okej, jag fick ännu bättre nu. 2 sekunder bättre. 32. 2 sekunder bättre. Ja, jag testar. Ge mig det jävla äpplet för fan. Nej. Vänta, förlorar du precis? Ja. Vilken jävla så antiklimatisk. Jag trodde. Jag försökte göra en pop över liksom. Den nere. Visa sig att jag var under den här då. Ska vi se. Det var 12:ans bana. Okej, okay, ja, men. Fan. Jag är snäll. Nästa bana vinner allt. I'm on it. Nu jävla i helvete ska du. Fan, förlora så fan. Jag ska både annihilata dig på den första turen jag säger det här gjort. Och sen ska jag annihilata dig på nästa bana med. Klara, färdiga, kör. Full fokus nu fan. Ja, du. Och sen över den. Nej! Och här ska man ner. Den har så jävla vass frambromsen här. Ja, oh, gör man så här. Kom igen. Vad fan gör du för jävla mupphopp då? Hello! Nej, men vad fan? Oh, kolla på det här då. Nej! Jävlar, 33. Du fick den också. Ja, jag fick den. Nej. Nu jävlar, nu tror jag det är 3 försök.
Ja, jag har på mitt fjärde nu. Jag ska testa att köra härifrån. Åh, hej du! Åh, du drar ett... Nej! Vilken jävla! Jag kom nästan förbi det här fast det var långt före. Nej, fan! Okej, sista försöket. Okej, den var lite mer safe. Men det är nog bättre här, va? Jag måste kolla. Nej! Nej! Fan, det var sista försöket. Har du försök kvar? Nej. Jag är körd. Så du förlorar igen? Ja. Ha. Med glädje. Ja du, då var det annihilation på alla plan. Så jag gör så här. Så. Tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillar det här materialet så glöm inte att tumma upp och prenumerera på kanalen. Så kommer det mer. Ja, givetvis kommer det mer. Det kommer mer, i alla fall. Ha det så bra och hej då. Hej då.